Tro det eller ej, men sina 81 bast till trots gamle Volvoledaren PG Gyllenhammar har blivit farsa för femte gången. Redan i januari så födde hustrun Lee Welton Croll som är ungefär hälften så gammal som PG, parets gemensamma dotter. Det här skriver Aftonbladet. Den svenska företagsledaren blev pappa för första gången redan 1961 alltså för mer än 50 år sedan.